Då ska ni känna er varmt välkomna till ännu ett fotbollskanalen Headlines. Det är onsdagen den 9 november. Väldigt mycket handlar om presidentvalet i USA. Vi ska återkomma lite kort till det i slutet av programmet. Men här först och främst så ska vi prata fotboll. Vi laddar för VM-kvalmatchen mellan Frankrike och Sverige på fredag. Fredrik Pavlidis har såklart kollat igenom fransk media för att se vad skrivs det egentligen om Sverige. Om det skrivs något överhuvudtaget, Fredrik. Ganska mycket ändå. Har du varit i de stora sporttidningarna? France Football igår ett uppslag. Idag är det L'Équipes tur att ha ett uppslag om Sverige. Men medan France Football skrev om taktik så utgår allt det här idag i L'Équipe från mannen ni ser på bild där, Ibra. Som inte ens med i landslaget längre. Hur kommer det sig att man skriver om honom då? Ja, det kan man ju fråga sig. Men det kändes så. Jag tror faktiskt jag nämnde det i sändningen igår att det måste ju komma den här Zlatan kopplingen omedelbart på något sätt i alla fall. Och här är det då, här gör man kopplingen då. Dels skildrar man då att Zlatan, det man skriver här är att han har vaknat då med att han gjorde 2 mål senast. Och så, men sen så me, som är alltså men. Och det man vill komma fram till att de tvivlar fortfarande på att han kommer bli en stor succé i Manchester. Men det som är grejen är ju landslagskopplingen man gör. Den kommer ju egentligen kring det här med dig. I första hand, dels är det att Durmaz då har sagt som han gjort tidigare att han gärna skulle ha sett Zlatan komma tillbaka till landslaget. Men också då Alexander Isak som ni ser där uppe till höger. Och här har vi själva artikeln då. Där han ser honom som någon slags arvtagare, en potentiell arvtagare. En hel artikel om honom, Isak, som inte ens är med. Är det snack med honom också eller är det andra som pratar om honom? Nej, det är andra som talar om honom och det är väl mycket vad vi har hört. Liksom, gör inte jämförelserna med Zlatan, vilket givetvis kommer direkt. Och sen så är det mycket av det vi har hört innan om alla scouter som har tittats på honom. Det de inleder med att skriva att lite lustigt, jag tror det är så här, Didier Deschamps kan andas ut, Jan Andersson har inte tagit med Alexander Isak i truppen, vilket ju är lite lustigt. Så sen så kommer det en annan passus där som är lite intressant, just så här att de skriver att eftersom John Gretti nästan redan ses som en talang som inte levt upp till förväntningarna, så drömmer hela Sverige om att man Isak har hittat Zlatans arvtagare. Mm. Jag får se, snacka om press på honom, men kul ändå att det nämns i så stora medier då, Isak, att det inte bara är vi som uppmärksammar honom. Nej, alltså det som har gjort att han har fått så mycket uppmärksamhet då är ju förutom då, vem det nu var, jag kommer inte ihåg vem det var i AIK som nämnde honom som nye Zlatan, vilket alltid får rubriker även utomlands. Mm. Så är det ju de här rapporterna om hur många scouter som har varit och tittat på honom. Det har ju lyfts åtskilliga gånger i många olika tidningar i många olika länder. Ja, det blir spännande att se hans fortsatta karriär. Han är ju inte med som sagt nu på fredag mot Frankrike. Vi flyttar över lite fokus då till det franska laget och så ser vi en lagbild här. Mm. Och då undrar jag, varför ser vi på den? Det var den stora grejen igår att de tog sitt lagfoto Frankrike och det skedde snabbt då i och med att det var kallt. Vi pratade om lite det i sändningen igår att det var kyligt där. Men de fick till sitt lagfoto utomhus och just det här lagfotot så dissekeras lite i eller dekrypteras av L'Équipe just. De skriver nämligen om vad man kan läsa in i ett lagfoto. Och det är det bland annat hierarkin då. Där man ser då att Griezmann sitter ju till höger om Deschamps, förbundskaptenen. Och det är viktigt att tydligt tecken på att han är det stora namnet nu. Tidigare så var det Ribéry som satt där. Och även under en period då Benzema. Som ju är väldigt mycket ute i kylan nu. Men sen inför EM så ändras till Griezmann. Det var den ena grejen de tar upp där. Den andra grejen är att man ska också kolla på vilka det är som sitter i första raden. Och vad de har på fötterna. För att det är ju samma märke som sponsrar Frankrike. Så att där läser de in en tydlig markering. Att man vill ha sina, i det här fallet då Nike-spelare längst fram då. Skorna matchar till och med bollen som ligger där. Så att du har Evra Payet,
Gameir och Nabil Fekir också som får sitta liksom i första raden då. Det är den andra grejen. Sen finns det en grej till och den är mer vanlig då, att man ställer målvakterna längst bak i mitten där. Och det passar ju bra också med att de är långa. Och sen så noterar de så här helt nördig grej att de har flyttat ner då. Man har många av de nya spelarna också liksom i bakre raden, men man har flyttat ner Giroud till en plats i mitten av mittenraden, vilket tolkas som att han har fått en lite mer statushöjning. Det här är andra viktiga spelare som Pogba, Koscielny och Varane. Det är sånt som man läser in. Man älskar ju såna här detaljer. Samtidigt får vi rulla lite franska träningsbilder. Där rullar vi de träningsbilderna. Så ställer jag frågan, vem är det egentligen som bestämmer det här lagfoto, tror du? Är det fotografen eller får han tydliga order då från någon i ledningen då, hur det ska vara? Ja, men så är det ju. Och det är ju ganska rimligt också. Det är den här bilden som sprids i en massa olika kommersiella sammanhang. Och det, så att det är ju helt klart så. Det känns ju ganska givet. Vad är det? De pumpar ju in enorma summor, Nike i det här fallet. Att de har säkert en hel del att säga till om. Och det finns säkert en del traditioner kring det här med fotograferingen, vilket ju verkar vara fallet i det här. De påpekar om vem som sitter till höger och jag undrar om inte det är ganska vanligt det där också. Det brukar ju vara en lagkapten eller en viktig spelare som sitter bredvid. Mm. Och de såg taggade ut på den här träningen också, fransmännen. Skyhöga favorit naturligtvis mot Sverige. Sverige går in som en riktig underdog i den här fighten. Och lite kort, Fredrik, i fransk media finns väl ingenting i deras tycke så att säga, som talar för att Sverige kommer knipa poäng där. Det är nästan ett irriterande lugn, skulle jag säga, i det man har läst hittills i franska medier. Det finns liksom ingenting som trissar upp den här matchen som spänningen eller någonting kring. Utan det är bara liksom en avrapportering. Det är snyggt gjort det jag har läst och det är liksom det vanliga. Så man gör inte någon jättegrej av tyngden i matchen. Det vill säga man skulle kunna se någon tecken på oro eller någonting, utan det är men ganska så liksom, de känns väldigt lugna inför matchen. Vi får väl hoppas att kan få läsa in en underskattning i det. Ja, men precis. Vi får hoppas det. Spännande blir det att se på fredag naturligtvis. Nu ska vi hoppa vidare till en transfer story som jag vet att du tycker är lite intressant, Fredrik. Det handlar om Arsenals Hector Bellerin, eller möjligtvis Bellerin om man vill uttala det på det sättet här. Vi lämnade lite öppet för er där hemma och såga mig för något av uttalandet. Nåja, han har skrivit på ett nytt kontrakt för Arsenal. Och vad är det du tycker är så intressant med den här grejen? Det som är grejen med det här är, det får ganska mycket rubriker i England för att det är en viktig spelare för Arsenal. Det har varit mycket rykten kring honom tidigare och Guardiola också i Manchester City har kopplats ihop med honom. Men det som är den stora grejen är att om man har följt den katalanska tidningen under lång tid så har det stått så oerhört mycket om honom, att han är på väg till Barcelona. I omgången har det här varit. Nu idag till exempel Mundo Deportivo hade ju då det vi såg tidigare här, just att Barcelona aldrig varit i kontakt med honom. Och det står senare i artikeln också något sånt här att Barcelona har egentligen aldrig varit särskilt intresserade. Och det är ju som putsning av eller omskrivning, förvanskning av hur de själva Mundo Deportivo har skildrat det tidigare. För dels de här första sidorna som har varit väldigt tydliga om att det är Bellerin som har ringats in, som han skulle vara ersättaren till Alves då innan sommaren här. Och här är ytterligare en sådan första sida från Mundo Deportivo. Och det är ju inte bara att de skriver att det är ett rykte, vilket man skriver här nu. Idag skriver man att det har funnits rykten tidigare, men de har inte varit sanna. Barca har aldrig varit intresserade. Alltså de skrev själva, Mundo Deportivo, i maj då. Sportchefen Robert pratade direkt med Bellerin sedan en månad tillbaka. Det här som står liksom i egna tidningen. Det är sånt här kan jag tycka är så jäkla upprörande. Liksom, den här fördumningen av det hela och den här skönmålningen som hela tiden måste vara. Det är väldigt vanligt förekommande i vissa medier på det här sättet. Och de katalanska tidningarna Sport och Mundo Deportivo är väl två av de värre exemplen i det jag ser i alla fall dagligen. Mm.
Nej, intressant hur saker och ting skildras här, alltså i katalansk press. Annars idag naturligtvis så som vi påbörjar det här programmet handlar det väldigt mycket om presidentvalet i USA. Där alltså Donald Trump är ny president för USA till mångas bestörtning och förvåning minst sagt. Då kan vi få någon sorts fotbollstouch på det här, fotbollskanalen headlines-touch på det här, Fredrik. Det har du naturligtvis hittat. Ja, men det fanns ett litet klipp här som de har använt och de har plockat ut den här klassiska situationen för ett par år sedan när Liverpool såg ut att vinna ligan. Men där Steven Gerrard halkade, det är honom vi ser där, fast han då har fått Hillary Clintons huvud och den som passade hade ju då Barack Obamas. Och den som då istället snor åt sig bollen, det som hände i verkligheten var ju att Dembaba gjorde mål då för Chelsea, vilket satte i princip stopp för Liverpools titeldrömmar. Den som då snor bollen istället här då är ju förstås Donald Trump som kommer i en bra djupledslöpning då, får vi säga. Mycket, ja. Och är det Vita huset de bollar med det här? Ja, jag kommer inte ihåg. Det är väl med en ballotbox med själva röstnings. Okej. Ja, det sånt där tycker vi är kul ändå, även om många givetvis kanske inte gillar det som har hänt, så är det väl ändå lite roligt att vi kan se lite humor på saker och ting också. Ja, precis. Det gillar vi. Det fortsätter vi med här i Fotbollskanalen Headlines, för vi är tillbaka imorgon igen och pratar med fotboll, kanske ännu mer uppsnack då inför Frankrike mot Sverige. Det närmar sig den spännande VM-kvalmatchen för svensk del. Fredrik, nu får du ha en underbart härlig dag, så önskar vi er alla också det. Till alla er där hemma en härlig dag, så ses vi imorgon helt enkelt. Ha det gott!